Hej och välkomna till den här dagen som kommer att bli en djupdykning inom elakartad programvara. Så en naturlig fråga att ställa sig, vad är det där elakartade programvaror? Jo, det är mitt alldeles egna namn, min alldeles egna översättning på det som man på engelska ofta kallar för malware. Malware, eller en bra översättning av mig, elakartad programvara, är olika typer av programvaror som gör någonting som du helst inte skulle vilja. Någon form av kod som exekverar utan din vetskap för det mesta. Man kan dela in de här malware eller elakartad programvara. Man kan dela in det i flera olika kategorier. Man brukar hoppa till när man hör ord som virus, maskar, trojaner, rootkit och mycket annat. Jag tänkte vi idag skulle ta och kika lite grann på det där. Om vi börjar med virus och maskar, så det som skiljer dem åt är lite grann hur de fortplantar sig. Om vi tar ett virus, så kräver ett virus att du som användare av ett system gör någonting. Du klickar på en länk på en webbsida, eller du öppnar någonting som har kommit i mail, eller på något sätt så har du någon form av interaktion som på något sätt triggar igång fortplantningen av viruset. Till skillnad från maskar. Maskar är något som sprider sig utan att du som människa har på något sätt interagerat med programvaran. En mask kan sprida sig exempelvis genom att helt enkelt bara skanna av det nätverk som den har kommit på för tillfället och kopiera ut sig självt till detta nätverk. Så vad det gäller fortplantning så brukar man göra en distinktion mellan virus och maskar. Sen har vi de som är inne på concealment, eller döljande av sig själva på något sätt. Till den kategorin skulle jag räkna rootkits och trojaner. Rootkitten, de finns för att det de vill göra är att ändra och byta ut känsliga filer i operativsystemet. Till exempel, den vill väldigt gärna lägga sig och kunna snappa upp nätverkstrafik genom att byta ut originalfilen som hanterar kommunikation med nätverket mot sin egen kopia som kanske övervakar nätverkets funktion och dessutom skickar en kopia av bra saker till någon elak server någonstans. Andra varianten där skulle vara trojaner, som är på något sätt programvara som utger sig för att göra något men bakom ytan gör något annat. Det som är gemensamt för alla de här är inte direkt spridningen eller döljningen av de här, utan snarare vad är det för nyttolast de har? Vad är det de ska göra? Vissa saker, vissa virus exempelvis, har nyttolasten något som är irriterande, skicka upp någon reklamruta eller någonting, och vissa saker kan programmeras att vara betydligt ondskefullare av sig, att ta bort filer eller skicka vidare sig självt till andra personer och ta bort deras filer och så vidare och så vidare. Det finns inga direkta stopp på uppfinningsrikedomen vad det gäller de här elakartade programvarorna. En variant av en elakartad programvara skulle vara en insiderattack. Och en insiderattack är väl inte riktigt rätt att prata om när vi pratar om virus, maskar och trojaner. Det ligger snarare lite bakom det här. En insiderattack är en attack som sker av någon på insidan. Det är någon individ som normalt sett är pålitlig men som gör någonting som inte kan klassas som vare sig positivt eller pålitlig. De flesta insiderattackerna sker, de absolut flesta sker
av misstag. Man råkar göra någonting. Jag råkar ta bort alla studenters webbkonton eller något liknande. Sen så finns det ett fåtal insiderattacker där man faktiskt är ute för att göra någon skada. Men en insiderattack är i alla fall en attack som kommer ifrån insidan av en organisation som man normalt sett försöker att skydda. Hoppa vidare på nästa grej, en bakdörr eller en trapdoor som man ibland kallar dem. Det är någon form av dold funktion eller något dolt kommando i ett program. Och det här kan man använda för att utföra någonting som kanske inte var tanken. Låt oss säga att du håller på att programmera ihop ett spel exempelvis. Och ditt spel har 100 levels och efter 100 levels så kommer den stora bossfighten. När du som utvecklare sitter och får ihop det här spelet så kanske du inte vill testa. Säg att du är någonting med bossfighten du vill pröva eller bygga upp. Du kanske inte har lust att spela igenom 100 levels för att komma fram till bossfighten där du ändå bara skulle liksom testa en grej. I sådana fall så kan det vara lämpligt att lägga in någon bakdörr där. Till exempel tryck på den här kombinationen tangenter på tangentbordet och så hoppar du automatiskt till bossfighten och så vidare. Andra roliga exempel är påskägg som nu för tiden är bannade i de flesta moderna program. Man kan dock hitta en del roliga påskägg i äldre programvara som till exempel en flygsimulator i en gammal version av Microsoft Excel eller en domliknande version i något annat Office-program och så vidare. Det finns många bra och roliga exempel på påskägg och de här påskäggen de är olika varianter av bakdörrar och bakdörrarna är i en färdig produkt ingenting som är bra naturligtvis. Vi vill inte att folk ska kunna skriva in en kod och hoppa direkt förbi 100 levels och komma till bossfighten, men det vill nästan till att komma ihåg som utvecklare att ta bort alla de här programgenvägarna man har skapat sig själv när vi släpper produkten i sista fasen så att säga. Så bakdörrar, det är olika sätt att komma åt programmet på icke-normala sätt så att säga. Vissa bakdörrar är helt okej och vissa kan dölja kod som inte är så lämplig att köra kanske. Det finns en del olika skydd mot insiderattacker. Exempelvis, se till att hålla kodkvaliteten på en hög nivå. Det kan vi göra genom att undvika single point of failures, till exempel att vi inte har en viss punkt där allting måste gå igenom för att saker och ting ska fungera. Man kan ha code briefings där man går igenom sin kod, tittar på andras kod. Man kan använda olika typer av rapportverktyg för att få rapporter om status på olika stycken kod och så vidare. Man kan naturligtvis använda de gamla vanliga knepen om att begränsa behörighet både på fysisk nivå och på nätverksnivå till skyddade delar av ett system och så vidare. Man kanske till och med vill ha vissa resurser fysiskt skyddade så att ingen ska råka snubbla över en nätverksladd till huvudservern eller för den delen någon elaking ta sig in i ett skyddsrum och placera någon elakartad programvara på servrarna där. Det finns mycket saker man kan göra vad det gäller att skydda sig mot insiderattacker. Och insiderattacker kan som nämnts vara nästan vad som helst faktiskt. Allt från elakartade till rena misstag. Nästa grej på banan får bli logiska bomber. Och det där har ju ett ytterst dramatiskt namn. Mest klassiska exemplet på en logisk bomb blir väl ändå den här programmeraren som har gjort en programvara för lönesystemet och lägger in en liten grej som gör att just hans lön tickar upp lite extra. En annan logisk bomb skulle kunna vara att man lägger in en bakdörr som dittan och datan. Det de har gemensamt, dessa logiska bomber, är att de hela tiden ligger aktivt och väntar på att ett visst villkor ska uppfyllas.
Och när det här villkoret har blivit uppfyllt, då exekverar den logiska bomben och gör sin grej, så att säga. Jag tänkte att vi skulle ta och komma in lite grann och prata om datorvirus. Virus har vi ju som hastigast nämnt här lite grann i inledningen. Virus är någon bit programkod som kan enkelt replikera sig själv om man ger den någon form av input. Om jag råkar att trycka på en bild i mejlen exempelvis, så kan den här elaka viruset komma in och göra sin grej. Så ett datorvirus är helt sonika någonting som väntar på en interaktion ifrån en användare, och när denna interaktion kommer så kan den så att säga göra sin grej. Det finns en likhet mellan datorvirus och vanliga biologiska virus. Om vi tittar på ett vanligt biologiskt virus, någon förkylning av något slag, så har vanliga virus en attackfas. De har någon penetrationsfas där de lyckas göra sin grej, komma in till en annan host. Därefter så sätter de igång och reproducera sig. Och när de har reproducerat sig färdigt, då kan de releasas, det vill säga släppas ut i det vilda och förhoppningsvis smitta ner någon annan i närheten. Så där har vi hur ett biologiskt virus funkar. Men om vi återvänder till våra datorvirus igen. Datorvirus är ingen direkt ny historia. 1972 kom den här boken som vi ser i bild. When Harley Was One heter den här. I den här boken, en sci-fi-roman, så finns det en karaktär i den här som... En karaktär som heter just Virus, och Virus ser till att kunna reproducera sig själv. Första riktiga datorviruset som stöttes på skrevs 1982 av en student, och det här var ett så kallat botsektorvirus som är kallat för Elk Cloner. Så 82 släpptes det första datorviruset, och det heter Elk Cloner. Det gick till på att infektera botsektorn, den här första delen av hårddisken, den delen som läses in när man startar upp en dator. Där la sig Elk Cloner och gjorde elaka saker och gjorde resten av disken oanvändbar. Så där var en liten introduktion till elakartad programvara.